Tjena. Berätta lite vilka ni är och vem ni spelar i musikalen. Jag börjar då. Ja, jag är Johan. Och det här är då Axel. ja, vi spelar rollen JD, Jason D, som även kallas JD. Beskriv JD med tre ord. Ta det på norsk. Jason, han är det. Känns som kall. Attraktiv kanske. Bipolär. Så vad var er första reaktion när ni fick veta att vi skulle göra headers? Wow, headers, vad är det för något? Exakt, men vad är det för musikal? Första reaktionen var ju så, men sen när jag fick lyssna på musiken då var jag jäkligt imponerad att det skulle bli roligt, tänkte jag. Hur har det känts att arbeta i två olika lag? Cool, nytt. Spännande, men coolt att man kan få två olika tolkningar på ett sätt. Att det inte blir helt likt. Precis, det tror jag. Det är väldigt roligt att se hur man jobbar med samma manus, samma intuitioner, samma regi, men ändå får till två helt olika sätt att utarbeta hans sätt att vara. För vi, och jag känner i alla fall att vi är väldigt olika i våran karaktär, så att säga. Precis, vi får ju samma uppgift, fast det blir något annat. Precis. Sen så, men det är en positiv sak. Även om man skulle vilja jobba jättemycket mer själv, sådär. Vilken av birollerna är er absoluta favorit? Jag gillar den hemma dinören alltså. Jag tycker han är rolig. Han är så jävla, han är också så jäkla weird och oväntad. Det är chill att spela något helt annat än Jason Lee som är bara Ja, vi bara fantiserar de rollerna vi själva har. Ja, vi tar hemma Nörd och Jason. Ja. Ja, så det är skönt att han blir inte så... Inte så jävligt coola. Har ni någon favoritreplik? I Jason Dean? Ja, i Jason Dean har jag. Eller i... Eller i hela Heathers. I hela Heathers. Våra bögar har dött, i vackert alltså. Ja, jag tycker den är... Nej, jag håller med. Vad har ni för likheter med er karaktär? Jo, men att han är, för mig i alla fall, att han är lite egen och jobbar lite ensamt och tror mycket och litar på sin egen... sina egna intryck, sin egen approach, vad han själv tycker, tänker och känner, det är det han litar mest på. Där så känner jag nog igen mig faktiskt, i JD. Självsäkerheten liksom. Ja, om jag ska se en inkom så är det väl kanske... Det kan vara lite... Lite monogrym, säger man då, gör att han är lite... Kanske inneslutad på ett sätt. Man vet inte vad han tänker på. Vad kommer ni ta med er från den här produktionen och från Heathers? Vad kommer ni att liksom ta lärdom och ta med er vidare i livet? Ja, det kommer vara en svår fråga. Så självklart så lär vi mycket av en professionell uppsättning. Och att man har stort ansvar. Det är bra att han får säga. Ja, alltså vad jag tror jag kommer ta lärdom av i det hela är ju också hur ett manus kan vändas och vridas en hel del liksom, för att komma fram till... Ja, det går ju att vända och vrida en hel del i
energi och i... ja, så där kommer jag att ta lärdom av att jag faktiskt... man kan faktiskt... absolut inte... Att ens tolkning man gör av ett manus faktiskt kan förändras så här snabbt, det kommer jag att ta lärdom av. Okej, då är det dags för 10 snabba. Baudelaire eller plat? Baudelaire. Tequila eller majspuffar? Majspuffar. Curd eller ram? Ram. Plonka eller pung? Plonka. Kulturama eller Westerberg? Kulturama. Ischlyggkulor eller propplösare? Propplösare. Rövhål eller bitch? Rövhål. Käften eller sorry? Käften. Pressbyrån eller 7-Eleven? Pressbyrån. Winona Ryder eller Lindsay Lohan? Lindsay Lohan. Christian Slater eller Jonathan Bennett? Vad var det första? Christian Slater. Eller? Jonathan Bennett. Jonathan Bennett. Baudelaire eller Pat? Baudelaire. Tequila eller majsgubbar? Tequila. Kurt eller Ram? Ram. Plonka eller pung? Plonka. Kulturama eller Westerberg? Kultis. Ischlyggkulor eller propplösare? Propplösare. Rövhål eller bitch? Bitch. Käften eller sorry? Käften. Pressbyrån eller 7-Eleven? 7-Eleven. Winona Ryder eller Lindsay Lohan? Lindsay. Christian Slater eller Jonathan Bennett? Jonathan Bennett. Tack så mycket hörni. Lycka till i produktionen. Tack. Ja.